Men Thomas, vad ska du ner till Bryssel och göra? Jo, men det är ju för att ska vi kunna öka tryggheten i Sverige. Men gör det i Gävle istället. Men mamma, jag är redo. Det är otryggt där. Nej, det är inte otryggt där. Det är både tryggt och otryggt. Skitsnack.